Hej på dig! Hoppas att allt är bra med dig för med mig är allting jättebra. Jag tänkte att du kanske har ett konto på webbkursservern och du har lagt en del filer där och de filerna de ska vi vara rädda om så de tar vi och gör en backup på. Jag tänkte ta visa hur vi gör för att göra en backup på alla filer som vi har på webbkursservern och dessutom så ska vi göra backup av databasen som du har där också. Det kan ju mycket väl vara så att du har gjort en WordPress installation eller liknande. Så de filerna vill vi också vara rädda om. För att fixa backuppen så tar vi och använder oss av samma program som du antagligen har använt många gånger tidigare ihop med webbkursservern. Nämligen CyberDuck. Så i CyberDuck tar vi och kopplar upp oss till webbhotellet. Ställer oss i vår rotkatalog, vår hemkatalog på webbhotellet och tar och gör oss en ny katalog på våran lokala dator. Jag har gjort en katalog som heter Webkurs Backup. Nu ska vi ta och kopiera alla filerna så vi tar och markerar alla filer som vi har i vår hemkatalog på Webkurs-servern. Drag and drop till vår katalog på den här lokala datorn. Så på det här sättet så har vi då gjort i ordning själva filerna som vi ska backuppa. Men jag vill ju dessutom att förutom bara filerna så vill vi dessutom och alla saker som vi kan ha i vår databas. Så för att göra databasbackuppen så tar vi och startar igång webbläsaren och surfar till webbkurs i Väl där så tar vi och loggar in med vårt användarnamn, abcd 023 eller vad du kan tänkas ha för login på den där datorn. Vi klickar en gång på namnet på vår hemkatalog. I mitt fall är det IMCOH. Och jag trycker därefter på knappen exportera. Och kör! Det som händer är att eh, all information i databasen samlas ihop i en liten fil som heter imcoh.my.sql. Det är den filen som ni ser längst ner i hörnet där. Så där nu kan vi stänga av webbläsaren och vi kan stänga av CyberDac. Nu har vi allt vi behöver. Sista detaljen att fixa skulle vara att eh, Kopiera filen som innehåller databasbackuppen. I mitt fall heter den imcoh.sql I ditt fall så heter den samma sak som ditt användarnamn.sql Så nu har vi alla filerna som vi har någonsin producerat på webbkursservern och vi har gjort en backup av dels filerna och dels webbdatabasen som vi har där. Så nu kan vi vara lugna och glada och lägga den här backupen på ett säkert ställe. Så att vi alltid kan komma tillbaka och titta på vad det var för någonting som vi hade tillverkat. Så där gör vi backuppen av allt som vi har på webbkursen. Tack för mig!